allihopa, hoppas att allt är bra med er. Välkomna till min kanal. Idag har jag en så rolig sak att berätta för er. Jag har nämligen ett nytt samarbete. Ett företag som jag nu är ambassadör för. Som, ja men ni vet ju att jag älskar det här företaget. För jag har besökt det här företaget väldigt mycket på mina vloggar. Och idag så ska jag berätta för er vad det är för företag. Och det är nämligen Circle K. Så jag står här på en Circle K-mark och ska visa er oväntade saker som jag brukar köpa på Circle K. Två otippade saker som jag brukar köpa på Circle K som är väldigt bra att ha i stallet. Det är silvertejp. Alla vet att det som inte går att laga med silvertejp, det är trasigt. Och tvättsvamp som är jättebra när man pensionerar hästar. Så det här är två bra hästprylar som man kan använda i stallet. Som finns på Circle K. Och en annan sak som jag faktiskt alltid har med mig på tävling. För jag har ju svarta ridstövlar med dragkedja. Och risken med dragkedja är ju att den går sönder. Då är det väldigt bra att ha svart eltejp i tävlingsskåpet eller med sin tävling. Så att om det skulle vara så att stöveln går sönder så kan man ta svart eltejp. Och då syns det inte lika mycket som man skulle ta typ silvertejp. Så det är också väldigt bra. En annan sak som jag konstigt nog älskar är den här 556-sprayen. Det är superbra om man har stivyglar som nisslar, sporrar med rulle som inte rullar som den ska. Ibland kan de visa lite tröga. Då är 556 superbra. Vem älskar inte färska blommor? Och Circle K finns faktiskt väldigt mycket fina blommor. Vi har ju flera stycken Circle K-mackar på vägen här från stallet. Så att jag brukar stanna på Circle K och köpa blommor med mig hem. Så de har både buketter och rosor och typ fina. Och här har de även jordgubbar. När man åker bil långt så brukar vi i alla fall lyssna på podd eller musik och sådär, och då vill man gärna spela det på mobilen. Och på Circle K finns det sådana här USB-kablar och laddsladdar så att man kan koppla in sin mobil i de flesta bilar och hästlastbilar. Så det kan man köpa här. Det finns massa olika varianter och olika adapter också. Så man kan, om man inte har ett sådant USB-uttag så kan man ha i cigaretttändan heter det va? Så kan man ha typ en sån här som det är både USB-uttag som man sätter i cigaretten. Det är väldigt bra. Och det finns massa andra mobilutbildningar också. Ni vet ju att jag älskar att använda båtservetter till allt i stallet. Både att torka hästens mule och torka hovarna och torka pannbandet. Och, ja men det är bra för allt. Även om man typ är jättesvettig efter man har tränat så kan man ha båtservetter redo. Och det finns på Circle K väldigt smart och sådana små förpackningar som man kan ha liggande i bilen eller i tävlingsskåpet. Så det här är ett riktigt bra tips. En annan sak som jag älskar är att man kan alltid stanna på Circle K om man har saker som saknas, typ till frukosten. Det finns bröd, det finns ost, det finns smör, juice, mjölk, yoghurt, allt sånt. Det är ju superbra, för att ibland så har man bara någonting litet som saknas hemma och ofta åker man då förbi en Circle K Max. Det blir en hel del inköp till frukosten. Såklart sockerbitar, älskar ju Drano. Om man känner att man kanske håller på att bli förkyld eller så, då kan man alltid komma hit och köpa någon sån här ingefära-shot. Så man har lite andra också så här nyttiga shots som innehåller mycket ingefära, gurkmeja, citron, sånt där som man blir frisk av. Äpple till Drano och banan till mig. I min hästlastbil så fyller man på AdBlue och det är för att det är miljövänligare helt enkelt med utsläppen. Och AdBlue kan man köpa här i olika storlekar. Så det brukar jag ofta köpa på Circle K. När det är dags för lunch så finns det ju många olika lunchalternativ här. Väldigt mycket olika fräscha sallader, pasta sallad, wraps, baguetter. Sådana här gillar jag också. Det här är ju en sån som man bara slänger in i mikron så får man jättegod korvstroganoff. Tack och alla. Sen såklart så köper vi alla de här klassiska grejerna på Circle K. Glass, korv, islass på sommaren och vanlig kaffe såklart. Så tusen tack Circle K för det här samarbetet. Jag är så peppad på att vara er nya ambassadör. På min Instagram så finns just nu en tävling i samarbete med Circle K där ni kan vinna presentkort på Circle K. Så gå in på min Instagram som jag skriver här i rutan och var med i tävlingen. Tusen tack för idag. Jag hoppas att det var kul att kolla på den här videon. Vi ses snart igen. Hejdå!